Ça va les miso soup ça. Japonsk soppa. Smaka fisk. I like it. Very good. Thank you. Ja, här var lite att välja på. Jag som har svårt att välja innan skulle väl aldrig komma härifrån. Ja, här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är 26-27 stycken att välja på. Det är bara nog den största maskinen jag sett någonsin. Det skulle nog inte funka. Taskigt för den som ska fylla på. Ja. Jag ska se hur det funkar här, ja. Vi får lära prova att lägga då. Vi får prova, Morgan. Lägga nu dig. Ja. How much money you take for one night here? For one person? 4 to 8 0 yen. Yen? Yen. Okay. Oh, nice price. Yeah. Oh, thank you very much. Yeah. Have you more music here? Can I looking for TV here? TV and movie. Movie? Film? Ah. Oh. Action, comedy. 800 yen. Okay. And clock and alarm. Clock? Clock and alarm. Aha. Ja, det var inte så illa. Good night. Good night. En fan som drar för den då? Det får du göra. Själv? Absolut, tror du all service kan du inte få. Du får ju dra och göra någonting själv. Frågan är... vilken ände man ska sova? Jag tycker det dammar här inne. Ja, jag sover nog med huvudet ut och tror jag. Nej, som fan. Jag slår i huvudet här i... det är ungefär som en... här känns det precis som man ligger i lastbilshytt här. Och har ratten där framme. Ska du hänga på här och kolla läget? Nej, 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 för fan. Jag går upp i min egna hytt. Jättefint. Kanon. Vad tror du, Morgan? Jo, det går bra. Skulle du klara av att ligga här i natt? Ja, för fan. Vad säger du om sånt här som alternativ till hotell vid Gekås? Det ska jag kunna tänka mig, men till ett väldigt billigt pris. Så att det är riktig shoppingglädje, så att man känner att man har precis bara lagt bensinpengarna och ett litet boende, snabbt boende då. Funkar lampan där uppe, Morgan? Ja, för fasen. Det funkar bra alltihop. Det här blir ju lite konstiga filmer här. Jag vet inte riktigt hur man stänger av och byter här, men där håller man på här nu så kommer det fram lite grejer här. Ja, men. Det var rätt kul. Ja, visst. Vad tittar du på för någonting? Jag glömde på nyheterna. Jaha. Är du inte intresserad av någonting annat? Nej. Du, Morgan? Ja, den lägger jag mig då. Jag säger nog godnatt till dig nu. Ja, vi ses imorgon då. Ja. Har du ställt väckarklockan där uppe nu? Ja, jag har ställt på den. Ja. Men du? Ja. Ja, vi säger så. Godnatt. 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 Ja. Det verkar ju kanon. Himla skönt att vara sig själv. Ja, men. Morgan? Ja? Jag har släckt igen lampan, men jag blir lite klok på hur man släcker de andra. Nej, inte jag heller. Har du somnat? Nej, inte jag riktigt. Då säger vi väl så. Godnatt. Godnatt, Morgan. Godnatt.